Och jag lämnar över ordet till kvällens referent Christian Nissen. Då är de iväg i kvällens ponylopp. Jämn inledning, snabb ut nummer 3 i Morin. Längre ut kommer nummer 5 Lillgumman. Galopp för nummer 6 Granös Tusensköna. Det är nummer 5 Lillgumman som har ledningen. Får då nummer 11 PNRV Tindra. Det är nummer 11 PNRV Tindra som leder. Följs närmast av nummer 12 X-Leds Twilight. Som tredje häst har vi nummer 7 X-Transbergen. Nummer 11 PNRV Tindra kommer upp till första halvvarvet. Som andra häst har vi nummer 12 X-Leds Twilight. Som tredje häst har vi nummer 7 X-Transbergen. Sedan en liten lucka ner till nummer 8 Roya. Med där bak också nummer 3 i Morin och nummer 10 Frans 4. Men där framme med ett par längders ledning har vi nummer 11 PNRV Tindra. Utvändigt om denna nummer 12 X-Leds Twilight. Par längder bakom dessa har vi nummer 7 X-Transbergen. Då galopperar ledande nummer 11 PNRV Tindra. Då är det Katarina Hall med nummer 12 X-Leds Twilight som leder. Strax bakom nummer 11 PNRV Tindra. Då har vi galopp igen för nummer 11 PNRV Tindra. Det är nummer 12 X-Leds Twilight som har de diskvalificerad nummer 10 Frans 4 och Agnes Karlsson. Då har vi dem på väg in i sista sväng med nummer 12 X-Leds Twilight. Jagas närmast av nummer 11 PNRV Tindra. Sedan har vi många längder ner till nummer 7 X-Transbergen. Men i mitten av sista sväng är det nummer 12 X-Leds Twilight. Har någon längd före nummer 11 PNRV Tindra. Vi svänger in på upploppet nummer 12, X-Leds Twilight, jagas av nummer 11, PNRV Tindra. Det är dessa två det handlar om. Fortsatt nummer 12, X-Leds Twilight. Då kommer 11, PNRV Tindra upp utvändigt. De är sida vid sida, litet övergrepp för utvändiga nummer 11, PNRV Tindra. Och kontrainvändiga nummer 12, X-Leds Twilight. Det är dessa två det handlar om och det kommer bli hårt i mål.